Sist man till rakning. Ja, känns det bra? Helvete. Helvete bra känns det. Ja, snabbt upp på då. Upp på fötterna. Sträva in i en maskin. Trycker jag mig så att vi får en båge i kroppen. Händerna i selen. Lutar huvudet bak på min axel. Kippar ner i kameran. Kommer liksom ett lätt bok. Vänta in så det kastar.
Dra åt helvete vilken karusell det där var. Utan dess like. Hej mamma. Hej handen. Fy fan. Jaha, var det som du väntade? Va? Var det som du hade väntat? Det var väl bättre än jag kan tycka. Ja, det låter bra. Bra åt helvete. Jag gjorde det bra. Tack så mycket. Bra jobbat. Fan vad häftigt. Tack du har kameramannen. Tack själv. Fy fan.